Jon har fått i läxa om att skriva om vikingartiden. Han letar på nätet och hittar en bra text som han kopierar och lägger in i sitt arbete. För den som läser Antons text ser det ut som att han skrivit den själv. Är Anton en fuskis eller en smartis? Motivera. Fuskis! Smart!